Never Alone sitter jag och spelar nu. Lite så här mysigt spel. Lite juligt spel. För det är ju snö. Det här spelet, det var Anders som fick mig uppmärksam på det. Jag hade aldrig hört talas om det innan, men blev såklart sugen på det. Och nu sitter jag och spelar det. Och det är mysigt. Jag tänkte ju som så att det ser ut som Limbo. Fast vitt, som Tommy sa. Men. Riktigt Limbo-klass vill jag väl inte påstå att det är på spelet. Men det har sin charm. Det har det. Och det är pusselbaserat. Man ska med hjälp av den här lilla flickan och den här otroligt gulliga fjällräven fixa så att man tar sig från punkt A till punkt B. Typ så. Nu har jag stött på patrull här då. Nu ska vi se om jag kan lyckas lösa det på något sätt. Här ser vi då till exempel att det är en spirit som skulle kunna hjälpa mig med någonting. Och det är att jag förmodligen kan ta räven här och skutta där och skutta dit så han tynger ner den. Det var väl fiffigt. För då kan den lilla flickan också komma upp. Men då ska jag ta mig till nästa också. Då kan man ju säkert göra på samma sätt igen, ska ni se. Ja, det skulle man säkert kunna göra om man klarar av spelet i fråga. Går inte så bra där. Och hopp. Och klättra, klättra, klättra. Och hopp. Nähe. Då får vi se. Nu. Men givetvis så borde det väl kanske vara så att jag ska tänka mig att jag ska klättra på den andra väggen eftersom jag tog bort isen där också. Nämen! Nu blir jag ju inte rosenrasande, men nu blir jag lite smått irriterad här. Och så klättrar vi, klättrar, klättrar. Åh, hoppa! Så, tack! Då så. Nu ska vi fortsätta här. Och nu ser du att jag kastade min den här. För det ser man då att det är annan slags is som man kan påverka med hjälp av den här. Oj, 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 oj. Vad händer nu? Där kan jag inte ta mig upp. Då får vi helt enkelt dyka ner och se om det blir någon skillnad här nu då. Och de här spirits, de dyker ju upp då i samband med att det är ju fjällräven som kontrollerar det. Och nu känns det som att jag
skulle ha velat haft med mig min kompis. Och det kan jag inte ha. Gjorde jag något fel här nu helt enkelt? Ja. Okej. Det var inte svårare än så. Men det är alltså som sagt fjällräven här som kontrollerar spirits. Det är inte så att de lyssnar till den lilla flickan som inte kommer in där. Ska vi se om jag... Ska vi... kommentera vad det där var eller... bara låta det vara, kanske? Vi försöker igen. Helt enkelt. Och hopp. Och hopp. Och hopp. Så, nu gick det ju genast lite bättre som ni såg. Och nu, kolla här nu så får ni se. Nu får ju jag med mig den där så att så ska man ju lyckas träffa den där också. Vilket jag tydligen inte är så bra på. Så. Då kan vi... ta hjälp av den här. Nej. Kan du komma ner lite mer du kanske? Nej. Så. Då far vi hitåt. Vad det nu ska vara bra för. Ah, vi hämtar en till. Fiffigt. Och som sagt. Va? Nej, men. Så. Vad händer här nu då? En creepy crawler. Så. Okej. Ska vi se om den där... den verkar... oj då! Då är jag kanske lite fel ute nu då, för då kommer den försvinna om... ja, det gjorde den. Då vill jag ju givetvis att flickan i fråga är där. Och ska jag göra så här med
Nej! Ah, ja, men nu har jag ju kläm på vad som gäller. Kan du komma ner, är du snill? Tack. Och så får... sätter vi upp dig där. Och så gör vi... så. Och så. Och nu ska vi se. Nu var det alltså... så! Ha! Okej. Exakt. Vad var det där bra för egentligen? Okej. Okay. Ja, men vi gör det igen. Länge. Jag har inget bättre för mig så att säga. Så och så. Så och så. Och så klättrar vi upp här. Och så gör vi så. Och jag var där. Och jag sköt sönder den. Kan. Ah. Mycket, mycket löser sig om fjällräven hakar på. Och därför tog jag ju bort isen då för att jag ska kunna göra så där då såklart. Och nu får vi med oss henne och då borde det vara... det här, det löser sig. Så. Känns ju bra. Har vi en till sån där. Om den ska upp så behöver jag... så behöver jag. Åh. Just det. Så gör vi så och så gör vi så. Och här kan jag väl hoppa över utan problem. Ja. Så. Så där, ja. Mm. Kommer vi nog glida lite här då? Det gjorde vi också. Okej. Okay. Börja med. Då ska vi alltså ta... ja, okej. Okay. Där kan vi göra det där först då, kanske. Nej, det kan jag inte göra än. Då ska vi helt sonika... ni hänger med, va? Ja, bra. Ska vi helt sonika... ta oss ner här. Men jag behöver väl ha dig också så att jag... får lite... precis. Lianer. Men då placerar vi det. Saken i den, vilket bör tilläggas, att det här spelet går och alltså det är stödjer co-op. Så att en är räven och en är flickan. Och jag kan ju känna att flera gånger så känner jag att jag skulle gärna vilja haft någon som spelar med mig. För just såna här, då blir det ofta att byta och sådär. Det hade varit trevligare om man hade haft... en kompanjon, helt enkelt. Så där ja. Och då ska vi se till så att inte gå för långt bort nu då. Så att inte den andra... så att den inte försvinner.
Och hur mycket behöver man svinga sig? Räcker det så där? Ja! Det gjorde det. Huh. Så. Oj, oj. Det var ju en pers. Nu kommer den där då. Som det här hade ju varit trevligt om man hade haft en kompis. Springer du dit så ska jag se till att hjälpa dig upp, min vän. Så! Ja, då är vi här. Då ska vi klättra där. Det känns ju lite dumt nu att jag svingar med ryggen mot, men det gick ju det också. Kan... Nej. Nähä. Okej. Okay. Hur tänker de då? Ska vi testa igen om det går lika bra den här gången? Jo då, det gjorde det. Men om jag... Nej, men, säg inte att det bara var en... För en uggla jag gick hit. Nej då. Det var det inte. Och vad är ugglorna, tänker ni? Ursäkta? Ah. Det kom vatten. Jo, jag ska visa. Det har ju inte promptat någonting. Om ugglan. Nu ska jag få se. Nu flyger den iväg. Då kommer det upp där. Då kan man trycka på den här knappen. Jaha, man låser man upp... Jag kan få se. Faktafilmer. Om den här världen vi befinner oss i. Som ni ser. För det är alltså baserat då på en folksägen, skulle man säga. Jag vet, jag är inte så himla insatt. Men ja, då kan man titta på såna om man vill. Det kanske man vill. Men okej, nu blev det vatten. Det var någonting vi ville då, antar jag. Inte för att jag riktigt vet vart vi ska då. Och hon är riktigt bra på att andas under vatten, måste man ju säga. Vad hände nu när vi gjorde så här då? Och härifrån vi kom. Kommer vi liksom upp någonstans nu där vi inte kom upp innan kanske? Är det så det är? Eller har vi varit här? Nej. Ah. Då så. Låter vi räven vara kvar där. Vilket du är nu, eller? Jaha. Jag kommer inte igenom vattnet. Kan fjällräven stacka? Nej. Jaha. Hörrni. Nu har jag stött på patrull igen. För den här kan ju inte...
kan alltså inte skjuta genom vatten och den kan inte klättra upp. Så här, det här är typiskt. Man bara så här försöker igen. Så här. Just det. Det blir som jobbet när man måste tänka. Liksom. Ja. Jag kan inte använda. Jag kan inte. Ja, hej hej. Ja, ja, jo, jag ser er. Jobbet när de tittar på mig sådär. Jag kan inte använda den här. Och räven kan inte hoppa upp. Vad vill de att jag ska göra nu? Liksom. Jag vill inte. Aha. Det var inget. Det är jag som. Det känns skönt när man kommer på att det är nog så här man ska göra. Och nu ska vi se om det är så jag ska göra. Ja, jag trodde att det skulle vara det. Vi får hoppas det. Och hopp! Hopp! Super Mario hopp! Så! Där har vi en uggla till. Jag tar den bara för att. För det ger achievements. Följer den här med mig nu då, tror jag. Vad gullan är. Ja! Det gjorde den. Perfekt. Ska vi kunna tänka oss att det där blir någonting som. Men vad bra. Nu är det precis en sån vi behöver. Ska jag bara ta lite sats här då. Och hoppa hoppa. Jobba. Nej. Okej. En gång till. 1, 2, 3. Och hopp. Och jobba. Och hopp. Och Super Mario hopp. Och där ja. Och så gör vi en sån. Nej, inte så ska jag. Ja, jag vet inte riktigt vad som hände där. Nu kör vi igen. Det var lite som Linus. Ni har hunnit lyssna på veckans avsnitt av Svamppodd innan ni tittar på den här quicktitten. Så pratar ju Linus där om att. Jag trycker på fel knapp. Det är det jag gör. Nu ska jag inte göra det. Så. Okej. Tryck inte på Y, Ludde. Och så måste jag göra om den här igen. Nej, det måste jag inte. Utan så. Fast. Nu tryckte jag inte på någon knapp. Vad hände där? Som sagt, jag skulle må så mycket bättre om det var någon annan som spelade med mig nu. För den försvinner ju inte. Varför tappar hon taget? Ni hör jag smattrar på knappen här. Men det är bara för att jag vill klättra upp och jag vill. Hopp! Och hopp! Och.
Hej och hej och hej. Och så. När man spelar spel och så helt plötsligt kommer man in i, inte ett flow, för flow vill man ju ha. När man kommer in i någon slags o-flow. Det är där jag är nu. O-flow. När man gör samma fel om och om igen, fast när man vet exakt vad det är man ska göra som är rätt. Nu ska jag trycka på Y, för jag ville byta till henne. Åh! Yes! Nej! Nu står hon kvar där uppe i alla fall, får jag hoppas. Det känns ju som... Som sagt, hade det varit en annan person som hade haft kontrollen över henne där, då hade hon inte hoppat ner. Det gjorde hon nu. Lugnt och fint. Lugnt och fint, Ludde. Oh no. Okej. Nu så. Och så känner jag nu att jag kommer... Nej då. Och där, bra. Och så trycker jag på Y. Och jag hoppar. Så. Och nu lät jag AI-räven göra det där. Nu gör vi så här då. Så. Never alone. Nu har ni sett hur det ser ut. Kul.